hade en video på refrängen i Treat You Better-akkorden. Och det börjar med ett A-moll. Tar man så här. Första fingret här på andra strängen, första band. Andra fingret på andra bandet, fjärde strängen. Och tredje fingret på andra bandet, tredje strängen. Och så spelar man på fem strängar. Så A-moll. Sen kommer G. Tar man så här. Andra fingret här på tredje bandets mörkaste sträng. Första fingret på andra bandets femte sträng. Och tredje fingret på ljusaste strängen. Tredje bandet. Och spela på alla strängar. Och sen kommer F. Och F kan man ta så här. Lite fusk F egentligen. Ser ut så här. Då spelar man på första bandet andra sträng med första fingret. Och andra bandet tredje sträng med andra fingret. Och tredje bandet fjärde sträng med tredje fingret. Och så spelar man på fyra strängar. Och sen kommer C. Då går man bara upp med tredje fingret där och andra fingret där. Och håller kvar det fingret. Då har man C. Så F är så här. Dam, dam, dam. Och C så här. Så A-moll. G. F. C. Och man kan göra en liten rytm här också i den här handen. Man kan göra så här. Ner, ner, upp. Upp, ner, upp. Sen byter man till G. Ner, ner, upp. Upp, ner, upp. Sen kommer F här nere. Ner, ner, upp. Upp, ner, upp. Och så C. Ner, ner, upp. Så A-moll.